αυτά αρκετά, ναι, ναι. Ναι, να σου δείτε εσείς οι όμπες, θα μου ζητήσω να σου βάλω ήλια. Ναι, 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 ναι. Tur att det inte var jag. Inga hemligheter här. Det gamla då. Det är alltid risk att man blandar om man har blivit så. Jag brukar säga att det var lite mot att vi hade så mycket. Och sen är Anita orkar inte bo lika mycket. Jag orkar ju. Det är personligt de här de man ser de nya.
jätteglada på oss om vi stannar en längre stund. Men om man då kollar neråt mot havet igen, det var där vi började. Man promenerar längs den här gatan. Där nere har vi då Hamnstatyn. Så det var den gatan jag pratade om då, att kretensarna de möts där och sen går de rakt upp, så hamnar de då i Gamla stan. Så vill ni in själv någon gång så... Next to you all the time, Sarah is going to give you many information about the place, and believe me, she's so nice. Okay, if you have some questions, whatever, do not hesitate to ask me. I'll try to give you an answer if I know, if I can. I speak English, I speak Greek as well, just in case. Eh? So have a good time here, enjoy it. Thank you. Så gick de hit till ett litet tullhus kan man säga. Där hade man då en form av tull och en form av incheckning. Så alla olika handelsmän som kom hit, de var tvungna att checka in sig. Man då visste exakt hur många som rörde sig på centralplatsen. För där kunde det vara väldigt mycket liv och stå hej. För det var det som sagt där handel och även underhållningen fanns. Men när man då skulle ha olika politiska ceremonier eller kanske offringsceremonier eller olika sammanträden, då hade man det faktiskt inte på centralgården, utan då hade man det vid en teater. Och denna teater, den kommer också passera förbi nu alldeles strax. Men jag tänkte som sagt att vi tar informationen här, så får ni fritid efter att då kolla på vägen och teatern själva. Men vid teatern, där satt man också sagt vid politiska sammanträden på den antika Greklands tid. Det var ju mer då skådespeleri och även lite underhållning. Men det här då som sagt främst politiska sammanträden vid den här teatern. Man kan också se vid sidan av vägen att det är som en liten skåra. Och denna skåra, det var faktiskt för vattnet som man forsade ut i vattnet. Så att bo lite längre ner i byn på den här tiden, det gjorde inte de rika utan det gjorde de fattiga. För där var det då kanske inte jättefräscht alla gånger att bo när det här smutsvattnet kom här och rann ner. Men jag vill faktiskt passa på att ta fram Manolis och tacka på honom. Thank you very much. Han är 20 minuter på er. Så 11:55 där nere. Alla med på det? Ja, härligt. Round and round.
segreto è stato hotell. Jaha. Observera att lunch inte är inkluderat i utflyktspriset. Vid besök i klostret ska axlar, bröst samt knän vara täckta. Ytterligare avgift, entré Frango Castello 1,5 euro, entré vid klostret 2,5 euro, valfria besök. Utflykten går med svensktalande guide. Men vi som kommer med premium, vi har väl betalt det förskott som idag. Idag ingick ju det. Ja.
viktigaste är 11.00 går bussen. 13.35 går planet. 16.25 är vi hemma. Då får ni tillbaka timmen som jag snodde för er när ni kom hit. Ni kan hämta det i receptionen på Arlanda. Eller vrida fram klockan. Ja, men jag vill det. Jag vill inte ha klockan. Nej, jag vill det.